Hej mina damer och herrar, det här är Tony Irving, men det visst ni redan. Nu är det dags för er att uppleva min värld. Det är dags för Let's Dance, såklart! Och jag har med mig min första danspartner. Hej Bitta! Hej! Nu ska du och jag dansa. Absolut. Jag har valt en fantastisk dans för dig och för dig. Vi kommer att köra disco! Wee! Så det enda du behöver göra är stå upp bakom din bord, trycka stolen under. Kom igen nu allihop, tryck under stolen. Kom igen. Alla upp, come on. Vi börjar först med din vänster fot. Och vi tar tre bitteliten små steg bak. En, två, tre. Och på fyra, klapp. Sen tar vi tre steg fram. En, två, tre, klapp. Nästa grej. Vi svänger vänster, så vi går runt för tre steg på plats. En, två, tre, klapp. Sen går vi tillbaks. En, två, tre, klapp. Nu ska du förvandlas till John Travolta. Och ni med. Ta din höga hand, peka uppåt. Ta din höga hand, peka neråt. Ta din höga hand och peka uppåt. Och ta din höga hand och peka ner. Så vi går en, två, tre, fyra. Fyra gånger, okej. Okay. Ja, en gång till, häng med nu. En, två, tre. Fyra, det får duga. Ta dina händer nu, Bitta. Okej. Och rulla åt höger. Rulla åt höger. Och sen rulla åt vänster. Så vi rullar åt höger, rullar åt vänster. Men samtidigt som vi rullar, vi ska jucka. Så det är rulla och jucka, rulla och jucka, rulla och jucka, rulla och jucka. Okej. Okay. Och vi gör det. Rulla åt höger, rulla åt vänster. Det räcker. Okej. Nu ska vi göra funky chicken. Vi sätter händerna bakom ryggen. Vi kluckar åt höger, kluckar åt vänster. Kluckar åt höger, kluckar åt vänster. Men samtidigt som man kluckar ska man jucka. Så okay. Vi går klucka och jucka, klucka och jucka, klucka och... Kom om, Bitta, en gång till. Okay. Börja åt höger, sen åt vänster, det räcker. Okay. En gång höger, en gång vänster. På slutet ska vi bara vifta med höfterna sidledes. Fyra gånger och sen börjar man om. Okay. Så nu är det dags för att testa det här med musik. Är ni förberedda för det här? För här kommer en fantastisk disco-låt. Jag räknar till åtta så kör vi alla samtidigt. Här kommer musiken. En gång till börja på Det räcker. Okej, ni gjorde fantastiskt. Vi ses igen om en kort stund, för nu ska ni fortsätta med något annat. Ha det bra! Kom igen, Bitta.